På Nordviks naturbruksgymnasium gör vi dig till stjärnan i ditt liv. Hos oss når du en yrkesexamen inom framtidsbranscher som djurvård, häst och lantbruk. Och med en helt unik satsning på mental träning får du hjälp av supercoachen Stig Wiklund som hjälpt elitidrottare till mängder av OS och VM-guld. Nordvik ligger underbart vackert i hjärtat av Höga kusten och här har vi utbildat elever inom de gröna näringarna i mer än 150 år. Vi hjälper dig att skapa livslånga och goda vanor för studier, arbete, träning och hälsa. Och du utvecklas till en trygg och självsäker person som kan plocka fram dina inre superkrafter när du bäst behöver. Välkommen till Nordviks naturbruksgymnasium. Hos oss utvecklas hela du. Och här börjar din framtid.